Tjena, tjena. Tjena, tjena. Tjena. Vem har vi framför oss? Alex Johansson heter jag. Vilken låt har du tänkt sjunga för oss? Life of the Party med Shawn Mendes. Varsågod. I love the way you just don't care. I love the way you dance when it's nobody there. So when it gets hard, don't be afraid. We don't care what them people say. I love the way you don't take no. I love the way you do what you want. Cause you just said so. Let them all go home. We are late. We don't care what them people say. We don't have to be ordinary. Make your best mistake. Cause we don't have the time to be sorry. So baby be the life of the party. Musikaliteten har du, det hörs i rösten. Så det finns absolut talang där. Men du har inte trycket bakom för en egen stark sångröst att bli artist på den. Okay. Tack så mycket för att jag fick komma. Hej då, vännen. Hej då.